nu ska vi gå till något annat lite mer svenskt. Ja, det är ju inte så jätteofta. Eller gjorde inte det förr. Men den här... som skrevs för ganska länge sedan, får man säga nu. Känns extremt relevant. För erotikens faror bevarar barnen små, som inte har en aning om hur illa det kan gå. Men låt dem hoppa hage och spilla militär och skjuta på varandra med leksaksgevär. Låt barnen kriga lugnt och snällt, så glömmer de allt sexuellt som hotar dem från alla håll. Och nog är det väl tur att vi här i landet har ordning och censur. I Sodom och Gomorra var disciplinen svag, och den som kritiserade blev hängd samma dag. Poliserna var busar, borgmästaren en kanalj, och den som drack mest öl och brännvin fick guldmedalj. Moralen var det huset när för tiden hade gått ur led. Det syndades på dag och natt i ljus som i skur. I Sodom och Gomorra fanns det ingen censur. Innan den förskräcklige, han var en märklig man. Han gjorde som han ville, gör om det om vi kan. Han hade vilda vanor, han ställde höga krav, och den som kritiserade högst huvud av. Och ingen tordes göra något, för Ivan kunde höra något, och han var inte god att tas med när han blev sur. Innan den förskräcklige var svag för sin syn. Som inte är kultur, men blicken bort och blundar.